Martina. Tjena Ixen. Nu är vi här med ännu en intressant och intressant fakta. Alltså vi älskar ju de här videorna. Alltså det är så kul och det är verkligen blivit en tradition här på kanalen. Ja men verkligen superkul att läsa upp fakta och dela med oss dem till er. Och det är ju verkligen så här, man lägger de här fakta på minne. Jag har så mycket fakta jag nu har memoriserat sen vi har tagit upp det. Och det är så knasiga fakta, det är konstiga fakta, det är roliga fakta, det är intressanta fakta. Jo men verkligen, och jag älskar verkligen att göra det här. Och det är så kul också att ni verkar uppskatta det. Alltså vi är så tacksamma för det, för att alltså vi kan hålla på, vi har ju några kvar. Så bara, ja, det kommer inte ta slut än, men någon gång kommer inte ta slut. Och jag faktiskt, jag är lite ledsen över det faktiskt. Jag tycker det här är jätteroligt. Alltså vi måste verkligen djupgräva efter mer fakta. Och har du fakta som du sitter på där hemma, dela med dig av dem till oss. Så kan vi kanske ta upp dem i kommande videos. Jo men verkligen, men en är lugnt, en har vi kvar, vilket är jätteskönt. Men innan vi börjar så vill vi bara säga att källkritiken är lite sådär. Så ni får ta allting med en nypa salt om det är sant eller inte sant. Du avgör där hemma om du tycker att det här verkar troligt eller inte troligt. Men vi gör det här för att det är väldigt kul. Ja men precis, alltså allt behöver inte vara så seriöst hela tiden. Så att vi kör bara för att det är kul. Men som sagt, vi gör som vi alltid brukar göra. Vi kommer att dela med oss 10 stycken fakta idag. Visste ni att 90% av stress kommer för att vi övertänker för mycket? Och det här är väldigt logiskt. För jag menar, när jag sitter och tänker, då får jag oftast ångest, jag mår oftast väldigt, väldigt dåligt om det är så här, om jag har dåliga tankar eller något som har hänt eller vad som helst. Så att det här låter faktiskt väldigt, väldigt logiskt. Ja, jag tycker att det låter väldigt logiskt. Här har vi övertänkaren. Du är mästare i det här. Jag tror du har guld i OS-gren. Övertänka, överanalysera allting. Men jag tänker, alltså jag övertänker mycket om framtiden och jag tänker på saker som inte har hänt och saker som kanske kommer hända. Så att jag är mycket så. Och jag försöker att behärska mig väldigt, väldigt mycket. Och jag märker väldigt skillnad när jag går in och övertänker än om jag inte gör det. Alltså känslorna styrs ju av sina tankar. Visste ni att det finns en gunga i landet Ecuador som svingar sig över en klippkant, och det här gungan då kallas för världens ände? Alltså det här är så sjukt och så coolt. Jag tror jag har sett det här på YouTube faktiskt. Och alltså, jag vet inte om jag hade gjort det här, för att den går verkligen så här. Alltså den är jättestor och går liksom över så här. Wow vad coolt. Men alltså jag tror inte att jag hade vågat. Hade du vågat gjort det? Alltså jag vet inte. Alltså är man fastspänd? jag tror faktiskt inte att man är det. Alltså, jag tror att det är en helt vanlig gunga. Om det är en sån här gunga som finns på så här med förskolor och sånt där med däck. Och man sitter på det och så gungar man. Alltså jag har ramlat av sån här gunga hur många gånger som helst. Jag vill inte ramla av den över en klippkant, för att då är det goodbye med Victor. Men jag tror att det är sån här vanlig trägunga, bara att det var en planka till. Nej, den där plankan, de har knutit fast den där plankan med ett rep. Och så bara, det är lugnt, det är bara en gunga på den här. Bara. Men kan inte ni också berätta om ni hade ni vågat gunga på den här? Det hade varit så roligt att veta. Jag hade inte vågat gjort det, för att det är så jag åk sjuk när jag gungade. Jag var för det när jag var liten, och sen så hade jag hade inte vågat det. Gud vad läskigt. Jag är lite höjdrädd faktiskt. Visste ni att vi kan bli förgiftade av choklad precis som hundar? Och alltså det här får mitt hjärta i 1000 bitar. Ni som känner mig eller ni som har följt oss vet att jag älskar choklad. Alltså choklad är mitt absoluta favorit, alltså jag älskar choklad, jag kan inte leva utan det. Om det här stämmer, då blir jag väldigt, väldigt ledsen och rädd, för att hur läskigt är inte det? Vad är det för choklad? Alltså jag förstår inte. Det här är toppen för mig, för nu vet jag att vi kan sluta handla choklad. Vi behöver aldrig mer äta choklad, synd för dig. Nej. Men vi ska bara köpa fruktigt godis härdan efter som smakar äppel och päron och sådana saker. Nej men alltså så här på riktigt, om vi blir förgiftade av viss choklad, undrar hur man mår då? Jag märker inte, jag äter hur mycket choklad som helst och jag märker ingenting förutom att jag får lite ont i magen ibland. Ja, det kan ju vara liksom en anledning liksom att du får ont i magen. Det är liksom, choklad är inte bra. Det är så. Ja, det är så gott, alltså det är så gott. Det finns inget godare än choklad och smörgåstårta. Men jag tror att det här faktiskt stämmer. Alltså det finns ett ämne i choklad, i all typ av choklad tror jag, så finns ett ämne som inte är bra för kroppen. Men givetvis om du äter en chokladkaka, du kommer inte bli förgiftad, utan äter du stor mängd av choklad, alltså överdriven mängd, då är det inte bra för kroppen. Men ingenting är bra i för stora mängder. Visste ni att musslor kan byta kön 6 gånger under ett år ungefär? För att byta från det manliga till det kvinnliga och tvärtom. Alltså hur häftigt skulle det vara? Jag hade faktiskt velat
testa vart liksom, att ha ett annat kön, alltså såhär på en dag. Det här var så himla coolt. Ja men alltså jag vet när man har varit liten, man har liksom pratat med sina kompisar, men fan om jag var tjej för en dag, vad skulle vi göra då liksom? Ja vi går inte in på det vad vi ska göra, för alla svarar typ likadant. Ja det hade varit kul faktiskt, jag hade velat prova bara liksom, jag hade bara velat prova på en dag så här. Kan man inte få någonting på posten så här, prova på en dag? Nej men alltså skithäftigt, musslor är så här fantastiska djur, alltså de är så lama, chilla, de är liksom så lugna. Alltså vad häftigt då att kunna vara gravid samtidigt som man kan göra någon annan gravid, alltså bara en sån grej, alltså det är faktiskt väldigt väldigt fascinerande. Men är de gravida samtidigt som de gör någon annan gravid? Nej men jag tror att, fast då måste de få ungar väldigt snabbt om de bara är det typ så här, för de är ju bara där några månader, alltså tjej och sen kille, men bara en sån grej, alltså det är så häftigt. Får jag bara fråga nu, hur har musslor sex? Men jag vet inte, hur ska jag är inte så här expert på djur liksom. Jag har liksom aldrig sett en mussla liksom gå till en annan mussla och bara, du känns med ligga i kväll. Ja, men har du sett en andra djur då? Ja, det har jag faktiskt. Jag har faktiskt sett djur och sex, men... Men vi ska inte prata om det här nu, Victor. Men inte musslor. Visste ni att färgen på flodhästars mjölk är rosa? Alltså, va? Tänk vad coolt om vi hade rosa mjölk. Alltså, jag har faktiskt... Alltså, kan det här verkligen vara sant? För jag har aldrig sett det här. Alltså, jag tycker det här är så jäkla märkligt. För alltså, ofta när man läser de här fakta så blir det lite så här... Alla djurs mjölk är ju typ vit. Sen helt plötsligt så blir det så här som att någon sitter vid ett bord så här och diskuterar. Men nu har vi gjort alla djuren och alla djurs mjölk är vit. Kan vi inte bara göra något speciellt med flodhästar? Det är någon som sitter här, ja vi har en idé. Vi tar rosa. Men alltså det här är också så här, det här kanske är ett annat fakta. Alla hundar har ju liksom rosa tungor, men chow chow, så de har faktiskt blåa tungor. De är de enda, jag tror att de är de enda hundarna som har en blå tunga. Alltså det är så himla häftigt, om man tänker så att varför har just den här hundrasen blåtunga. Men varför är det så här att det alltid någonting så här, alla djur och så där har rosa tunga. Sen helt plötsligt så är det en hund som har blåtunga. Vem är det som kommer på det? Ingen aning. Frågan är ju nu tror jag att ett extra fakta, så ska vi räkna med det som ett fakta, för i så fall har vi ett extra fakta nu. Ja, jag kommer på det i huvudet, men jag vet inte om alla visste det. När jag var lite så visste jag inte det, men jag fick ju veta det när jag var lite mindre. Men jag tror att du blev jättechockad när jag berättade för dig några veckor sedan. Du bara, va? Har de blå tunga? Har du ens berättat det? Ja, det har jag gjort! Nej! Jo, jag har gjort det! Nu berättar du det! Ja, men jag har gjort det för dig! Du bara, va? De är så söta, de är så små björnar, alltså de är så... Men om du tog ett extra fakta, då kan jag också komma på ett extra fakta. Ja men gör det! Visste ni att Victor är det ovanligaste namnet i hela världen? Nej, det var ett extra fakta! Jag kom på det! Nej men har du någon så här fakta ur det blå som du vet? För då kan du köra ett extra fakta också. Vi får ju två extra fakta som vi knallar in så att det blir lite gentalt. Den längsta fisen som någonsin har gjort... Ja men, lyssna nu, du får inte avbryta mig. Nej, det är ett seriöst fakta. Den längsta någon har fisit är faktiskt 5 minuter. Ja, det är ju du. Du fiser jämt, alltså jag är rapan i familjen och du är fisan i familjen. Ja men gaserna måste komma ut och då kan jag inte bara liksom, vad ska jag göra? Gömma dem? Alltså Victor kan man inte lita på, jag har faktiskt seriöst mitt fakta att det stämmer faktiskt. Men Victor som sagt, man kan inte lita på dig. Men det kan ju finnas någon som har fisit i 5 minuter, jag vet inte. Men någon får väl kolla upp det. Och tyvärr så måste jag tyvärr läsa den här. Och tyvärr måste jag tyvärr läsa, tyvärr. Ja men jag upprepar ord, låt mig. Jag måste läsa i alla fall det här, för det här är långt fakta. Så jag kommer aldrig kunna memorisera det här med mitt dåliga minne. Visste ni att det finns ett pussel som aldrig går att lägga klart? Det finns oändliga många bitar, det är mönster på fram- och baksida, inga kanter och de flesta bitar passar med varandra. Alltså wow, det här är verkligen någonting. Alltså du är ju väldigt smart med hela sådana. Du är duktig på att lägga, ja men tänka utanför boxen, lägga kanter. Ja, men, det, men jag försöker ge mig, jag försöker en komplimang. Men, du bara skratta bort det. Men vi försöker smöra fram nu då. Vad är det? Ja, jag kanske var en smörstårta, nu är fina varsta. Men det skulle du få. Nej men på riktigt, jag tycker att det är riktigt, riktigt häftigt om det finns. För att då kan man lägga det här pusslet i all oändlighet. För att grejen är att, alltså ett pussel det gör man kanske typ på några dagar eller några timmar. Sen är det klart. Men det här är ju så smart. Slutar du smöra för mig nu? Ja, nu är det färdigsmörat. Nej men jag tycker det här är faktiskt häftigt. Varför gör man ens ett sånt här pussel där det knappt går att lägga klart? Varför gör man det? Jag tycker det är bra, för då har man hela tiden någonting att göra. Men det är bara liksom köpa ett 1000-bitars pussel. Du kommer aldrig bli klar med det. Du kommer sitta med det där i flera år. Men jag tycker det, alltså jag tycker det är faktiskt bra. För då har man alltid någonting att göra. Så ja, jag tycker det är ganska häftigt om det finns. Visste ni att äpplen, päron och plommon, de tillhör rosfamiljen
Och det hade jag faktiskt ingen aning om. Alltså det är så coolt för att man får liksom så här, det är lika med att alltså, vissa grejer inte är frukter och vissa grejer är inte typ så här grönsaker. Alltså jag tycker det är så häftigt för att vissa grejer har jag trott att ja, men det här är ju självklart en frukt, det här är självklart att det är en grönsak och så vidare. Men ibland så blir man lite så här, men gud det är inte så. Ja, men det är lite som banan, det är ju bär. Mm. Och det är ganska häftigt för man tänker så här, men det är ju en frukt. Nej, det här är bär. Och ja. Det, jag tycker det är coolt för då kan man ju liksom säga, men det där är en frukt. Nej, det här är ros. En rosfamilj. Rosfamilj. Jag tror jag aldrig har hört ordet rosfamilj. Eller? Nej, men alltså rosfamilj, det är ju rosor. Mm. Alltså det är, men ja. hur kan det höra till samma sak? Rosor, det är världens finaste blomma. Alltså jag älskar verkligen rosor. Det är liksom wow, jag älskar det. Hur kom de på det liksom att ja, ja. Äpplen det ska vara en rosfamilj? Men vadå, finns det rosor där? Nej, det är ett äpple. Ja men varför ska det vara rosfamilj? Ja, men det är goda. Som rosor. Det är faktiskt väldigt häftigt. Om det här stämmer så är det väldigt häftigt. Visste ni att man har förlovningsringar på vänster hand just för att det går en ven därifrån till hjärtat? Alltså det är så fint. Alltså om man tänker efter så är det så himla vackert. Det tycker jag i alla fall. Alltså att de verkligen har så här tänkt ut det. Ja men då ska ni ha förlovningsringar där och så vidare. Jag tycker att det är jättefint. Ja men hur vet man att det här stämmer? Det låter ju bra alltså. Alltså inte det här bara såhär, oh, men du, jag har min förlovningsring på vänster hand för att det går en ven där till hjärtat. Och därför är du nära mitt hjärta. Ja för jag tror att vissa också har sin förlovningsring på höger. Okej. Okay. Jag tror det, men jag ska ha det osagt. Men jag tror att man kan också ha den på höger. Men som sagt, jag ska ha det osagt. Om ni vet om det här stämmer eller om jag bara har fått för mig det här så kan ni gärna kommentera det. Men jag är osäker, men jag tror jag har hört talas om det. Jag tror att det här är egentligen bara rent generellt så här, alltså smicker att man säger så här, men jag har den på vänster hand för att då är du nära mitt hjärta. Nu är det hjärtat sitter i mitt såhär i halsgropen. Ja men det är det som är grejen. Hjärtat sitter inte på vänster sida. Nu löste vi det här. För det sitter i mitten. Det sitter ja. Här. Ja, och det är därför man säger att man får hjärtat i halsgropen när man är rädd. Så ja. det stämmer ju. För det här är fakta att det sket sig totalt. Ja. För hjärtat sitter i mitten och skulle man ha haft ringen egentligen. Nej. Ja, egentligen så. Jag tänkte säga någonting till dig. Ja, men gud, nu, alltså. Det ska jag inte göra. Victor, kan ni ge det? Alltså, då hade den här förlovningsringen blivit en helt annan ring. Nej, men kan vi inte bara vara seriösa? Ja, men jag är seriös. Alltså, nu kommer jag ha det där i huvudet. Att min förlovningsring kommer sitta på ett helt annat ställe. Alltså, nu har du förstört hela grejen med att förlova med dig. Och vad vi tjejer, vad ska vi ha den? Ja, ni får ju pilla upp den, så att säga. Men Victor, kan ni ge det? Alltså, ja. Victor. Bra, då tar jag av den här så länge. Nej, men vad fint! Då är du faktiskt oförlovad på nätterna för jag sover utan min ja, ring. Så hon får göra vad hon vill på nätterna medan jag ligger och sover. Nej! Visste ni att när ni tar ett enda steg så använder ni över 200 muskler i kroppen? Och alltså det här är så himla coolt. Så tänk hur mycket muskler som faktiskt finns i våran kropp. Ja men alltså jag tror att det här stämmer. För att när du tar ett steg så använder du egentligen hela kroppen. Det är därför också promenader tycker jag är generellt väldigt bra. För att när man tar ett steg, alltså det är hela kroppen som används just för att hålla upp dig i det steget. Ja men och så här, alltså, det är det här som är så kul för att när vi går promenader då brukar jag få typ, alltså jag brukar få träningsverk i magen, jag får träningsverk liksom i överkroppen fast jag inte har gjort någonting. Och det betyder ju verkligen, alltså det tyder verkligen på att man använder hela kroppen när man promenerar, vilket är så himla skönt. Det är lika, alltså det är också så här när man cyklar använder man också typ hela kroppen tror jag, eller? Nej, den känns lite mer att du bara använder hela kroppen. Jaha, jag tror det, för jag har också träningsverk i överkroppen när jag cyklar, men... Vad fan gör du när du cyklar? Jag cyklar med armarna, nej men... Med armarna? Nu Martin, jag står så här som en banan och så har så här sten med fötterna och cyklar med armarna. Jag är vig, okej? Okay. Ja. Men jag tycker, men det känns som att det här faktiskt stämmer för att vi har ju så otroligt mycket muskler i kroppen. Det känns som att det här roliga tog slut väldigt snabbt, men det tycker jag varje gång vi gör det här, för att det är så kul och det är så spännande och alla grejer jag skrev upp har vi faktiskt glömt av tills vi ska göra videon, så det blir liksom en överraskning för oss också när vi gör de här, vilket är så sjukt kul. Ja men det är superkul verkligen att läsa de här fakta och bara liksom grunda sig lite i dem. Är de sant? Är det falskt? Alltså man vet inte, och det är det som är så kul att man själv får bilda sin egen uppfattning. Det kan ju du också där hemma göra, sitta och bara nej men det där kan aldrig stämma, oh det där visste jag inte. Så får du bilda din egen uppfattning. Men tills dess nästa gång så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort att tumma upp det i klippet. Prenumerera så missar du inga kommande videos. Så hörs vi. Hej då! Hej då!